I kvällens Breaking News, Edvard Blom ordnar smörprovning. Vi nattar Agneta Sjödin live i hennes sovrum. Ralf Gyllenhammar visar sin Edvard Blom-tatuering. Skottlossning i studion. Och kvällens programledare Filip och Fredrik! Att vara på plats. Vilken glädje att stå på ett gympasals golv och säga välkommen till Breaking News som sänds måndag till torsdag och som drivs av lust. Och det är också en glädje att få stå framför de artiga fina arvingarna. Att de har hållit sig så fina i alla år. Dessutom saker och ting är som vanligt. Vi kommer i slutet av programmet att transformera den här planen till en regelrätt idrottsarena. Då en tittare kommer alltså kasta en boll som går genom hela studion ner i korgen. Just det, om han träffar vinner han 1 000 000 kronor. Och tittaren heter Niklas idag. Ska vi ge en applåd till honom? Där är han. Ska vi bara dåna igång eller? Ja, jag tycker att vi gör det. Ska vi göra så att vi till att börja med tittar på en sån här liten sak som får en att må bra? Ja, det kan vi göra. När saker och ting går fel i vardagen helt enkelt. Där, bara en liten kille som alltså har varit på en flygplanstoalett. En applåd till honom, och så blev det lite fel. Härligt, det känns bra att sitta. Det är väldigt pirrigt här, för alldeles strax så kommer alltså Edvard Blom att komma in och ordna en smörprovning. Jag är väldigt nyfiken på vad en sån egentligen går ut på. Jag ska bara ta mina manuskort här. Ja, precis. Jag antar att vi ska testa 6-7 olika sorters smör. I fast och flytande form, och han kommer också starta en bromance med den underbara, laddade Ralf Gyllenhammar. Så det finns mycket att se fram emot. Vi har också en hashtag till det här programmet som heter Breaking News FF. Sånt är viktigt att påpeka. Och Filip, vi ska väl också säga hurra för att de idag grävt den sista metern i Hallandsåsen. Ja! Det har, kan jag berätta, tagit 21 år, alltså 16 år mer än beräknat. Budgeten var från början 900 miljoner. Slutnotan landade på 11 miljarder. Och tack vare detta tjänar trafikanterna nu 10 minuter. Så. Ja, vad fan ska vi göra så också när vi ändå igång? Vi fick ju en fin jävla bild på en man med toapapper. Igår visade vi en annan klassiker. Det var en man som inte kunde få passning för sin krokodil. Mm. Och jag vet inte om vi har den där, den bilden från igår. Där har vi den, en jävla fin typ. Effektivt. Alltså. Idag, som en direkt kontring för detta, utspelar sig en sak som jag tycker egentligen är ännu starkare. I Grozny, i Tjetjenien, så var det alltså en man som inte kunde hitta passning till sin leopard. Och då fick han göra helt enkelt så att han tog med sig leoparden ut på motorvägen. Jag har bilder alltså från tidigare idag. Här ser vi alltså hur en annan bil, alltså helt vanlig leopard. Underbart. Ja, ska vi göra så, Filip, att vi nu, redan nu, chockar programmets format genom att ta in den gäst som vi har haft med oss i några år, som vi tycker väldigt, väldigt mycket om och som har blivit någon av tittarnas favorit. Vi älskar honom mer än någonting annat. Edvard Blom! Hela publiken exploderar. Hur mår du? Jag mår bra, lite trött för jag var i morgon-tv i morse. Det är fruktansvärt. Jag tänkte ta upp det med dig, för det var någon från redaktionen som hade ringt och pratat med din fru idag. Ah. Och sa han, Edvard, en väldigt jobbig dag idag. Han måste sova mitt på dagen, för han har en lång arbetsdag. Han var med i Nyhetsmorgon först och sen ska han vara med här. Så du har sovit hela dagen? Nej, jag sov en timme. Ja, mysigt. Enligt redaktionen så var det så här, han har sovit en timme, jag låter honom nog sova en timme till. Du har ett behagligt liv på så sätt. Klär du av dig och så, går du lägger dig på riktigt då när du vilar en timme? Ja, oftast gör jag det. Jag har ingen schäslong att lägga mig på tyvärr, utan det blir att man får krypa ner riktigt. Schäslong är alltså så här, lite av en gammal chagsoffa ungefär. Ja, så det finns mycket att välja på. Du har lite av en divan-aura. Jag är nog egentligen en schäslong eller divan-person. Vindruvor är gjorda för att sänkas ner i din mun. De ska ha legat i konjak först bara.
Edvard Blom naken på en divan. En oljemålning. Du, idag så var det ju kakfest på Rosenbad. Precis. Man fick kunna se kvällstidningar inzoomade bilder. Vi ska prata mycket mer om Barack Obama senare. Men då såg man lite inzoomade kakor. Jag tror att det var de här tre vi ser här. Det var drömmar, det var chokladsnittar. Där har vi också bilden. Kakfesten. Svensk version av Maryland Cookies, fast med då, gjord på dinkelmjöl och jag tror det var någon konstig... De här drömmarna hör man ju ofta om. Det är den här lite upphöjda, planer, blonda saken. Håll upp den lite grann just nu. Det är en dröm. Vad finns det att säga om drömmen då? De är ganska tråkiga. De är ingen dröm. Som bäst en skulle mardröm, jag säga. Det där, de är okej. Okay. Det här är, det är en chokladsnitt. Det är en klassiker, absolut. Och cookiesarna är ju var väl för att smila lite liksom insmickrande till Obama. Då, det är en liten flört med. Det är en flört, ja. Det var en väldigt bra konditor som gjort det. Så man får säga att det är de enklaste småkakor vi har. Det finns ju mycket roligare bakverk. Men det var en väldigt bra konditor som gjorde det. Så det var ändå lite så här. Nu släpper vi kakorna. Jag ska bara visa de här som jag tog med mig. Jaha. Det är kakformar. Då kan man göra pepparkakor. Jag vet inte om ni ser vem det är. Det är Bill Clinton med hustru. Det är kakor, vi måste hålla upp presidenten. Det är väl hustru som köpte det här med en souvenirbutik som bara hade Clinton-prylar. Alltså, det framgår supertydligt, men det är alltså Bill... Ganska bra när det blir kakor av dem, så är det väldigt likt. Du, det här då. Så jag satt händerna i Clinton många gånger. Ja, du är något transpig nu. Ja, då, du torkade redan i SVT i morse, såg jag också. Ja, transpirering. Men du, det har kommit ett nytt... Vi läste om att det har kommit något slags ölsmör. Just det. Jag vet inte riktigt vad det innebär. Det är Italien. Alltså det har kallats ölsmör på svenska. Egentligen är det väl en ölspread. För det är mer en sorts blandning. Det är chokladfirma och ett bryggeri som har gjort det. En ljus och en mörk variant. 40% är öl. Och det är en sorts spread med choklad och sötma och massa öl och någon form av förtjockningsmedel och sånt. Så man ska kunna ha i kakfyllning eller bre på bröd och liknande. Sen vet vi ju, du har berättat för oss tidigare, att du är väldigt förtjust i att arrangera smörprovningar tillsammans med din fru bland annat. Och så kan ni få er ett halvt kilo. Ja, min hustru äter ju inte av smöret, det gör jag och mina kamrater. Hur mycket får du i dig då? Hustru bara arrangerar det. Jag vågar inte räkna, men vi provade ju en 8 sorter i alla fall. Och man måste ju pröva en del av varje. Men ändå sen du har berättat det, vi tyckte att det här med ölsmör var tillräcklig anledning för att bjuda in dig. Och kanske intressera oss lite grann för smör. Vad har du då framför oss här? Jo, eftersom ni bad mig då att göra smaksätta smör och spreads. Så har jag då börjat med, om vi tar den kraftiga saken. Det här är ett ankflott. Som är smaksatt med Janssons fräst. Smak, så det är alltså stekt schalottenlök och ansjovis i. Och den är lite lös nu, den måste stå i frysen och stå kallt ett tag. Men ska Fredrik kanske testa lite? Men jag tycker absolut Fredrik ska testa. Jag kan inte tänka mig något vidare. Det är otroligt gott på bröd. Egentligen blir det liksom som en liten, att göra en Janssons frestelse kan man nästan bara doppa brödet. Det smakar, Eva. Du får sätta den ner så du inte sjunger alla kameror i hela stunden. Du är så hungrig på det här. Det här känner jag mig nästan lite rädd för. Men det finns en sälta i det som är ganska trevlig. Vad sa du att det var? Det är ankovis och stekt schalottenlök. Och det här rekommenderar du att man gör hemma? Ett perfekt kryddsmör. Perfekt kryddsmör. Och det här som ser ut lite mer traditionellt då, vad har vi där? Det är ett absintsmör. Det är ett sött absintsmör. Och det är närproducerat. Det är en absint från Sankt Annas skärgård. Så det ska vara PK och väldigt gott. Och det är alltså typ engelska brandy butter som man har på kakor, på plumcaken och liknande. Men med absint istället. Men du, vet vad som slog mig nu? Vi ska ju ta in en gäst alldeles strax. Det är ju en jävla disgrace om inte han får se allt det här också. Han är en stor beundrare av dig. Han har varit på Gröna Lund tidigare på femkamp. Vi hoppas att han är i toppform nu. Ska vi ta in honom direkt? Det tycker jag absolut. Han är välkommen. Han är sångare i mustasch. Han är storslagen på filmen Ett brinnande piano. Vi tycker mycket om honom också. Ralf Gyllenhammar! Det ser så farligt. Det här är någon sån yin-yang-grej. Ja, vad var det du sa? Vad var det för smör? Smör, ja. Absintsmör. Det där är ett absintsmör. Absintsmöret? Det där är ett Janssons frestelse anklott. Det där är ett absintsmör. Och det där är Lafroy Nutella. Men vad fan skämtar du med det? Direkt från Gröna Lund. Ja, men det här är som sagt, Edvard är lite specialist på det här med smörprovningar, Ralf. Är det något du har ägnat dig åt genom åren? Jag älskar smör. Du gör det ändå? Ja. Då hittar vi en solklar hook på den här intervjun. Vi har ju en hook. Jag vill dra den här hooken direkt, för det kan ju verka väldigt märkligt annars. Men det finns ju alltså på din arm där, så ser vi en bild på Edvard Blom tatuerad. Håll upp den ordentligt nu mot den här kameran. Så att folk, det är alltså en riktig tatuering! En applåd! Han har gjort detta! Det här, vi måste...
måste ha nu. Vi såg det här i ditt något Instagramflöde. Vad är historien bakom det här? Hur fan kommer det sig att du tatuerar in en jättestor bild av Edvard Blom? Det bara är så här att om... Visst är det gott, visst är det gott. Ni har inte ens vågat pröva procentsvaret. Det är absintspåren det är det där som tilltalar Ralf, uppenbarligen. Ralf har alltså precis varit på femkamp på Gröna Lund. Ja. Och så är det så här, om fler var som Edvard Blom. Det är mat, och kultur, och musik. Ja. Ja. Så det får inte vara krig alls. Nej, så är det. Det är bara alla fullt upp med att äta mat. Ja. Edvard, hur känner du inför det här då? Jo, det är, jag trodde du menade inför smöret. Nej, alltså, visst, det, visst, det. Det tycker jag är väldigt roligt. Det här, ja, det är ju oerhört hedrande naturligtvis. Det är en fin tatuering. Det är väldigt konstigt att vara tatuerad på en annan människa. Jag är van. Nej, jag har glömt din pipa. Nej, men så är det. Mm. Är du säker på att du glömde det? Ja, det. Ja. Ja. Ja, men det är okej. Ja. Första gången jag såg Edvard, det var när han var i ett bryggeri. Och då sa han så här, bästa medel mot bakfylla, det är att dricka Federweisse. Mm. Ja, och vad är det? Ja, det är, berätta. Det är alltså ett vitt vin som ännu inte har blivit klart, utan det är fortfarande grumligt av gäst och jäser fortfarande lite grann. Kan man köpa man det tar systemet? Det, nej, det går inte att frakta. Man kan bara få köpa direkt från vinodlarna och det är bara några veckor varje sen. Märker du att det finns kärlek? Det är riktigt mycket kärlek alltså. Så därför var jag tvungen att tatuera in bakfull. Och då säger Edvard så här, det bästa medel mot bakfylla, det är naturligt gäst, B-gäst, vitamin och allt. Man får lära sig väldigt mycket av dig. Ja. Och den här tråkiga reporter som säger så här att ja, men det bästa är ju att om man inte dricker alls, då slipper man ju bakfylla. Och då svarar Edvard Blom, ja, men om man inte dricker, då slipper man ju så mycket glädje. Ja, applåder, det fina citatet tycker jag. Vad du, Ralf. Så därför, mina damer och herrar, har jag tatuerat in bakfull. Federweisse. Men du, får bara fråga bara, var du full när du gjorde den här tatueringen? Absolut inte. Jag hade druckit en öl och Emilia Lee, hon var ju med på så här alla tv-program. Ja. Vi fördjupar oss inte. Hon var med oss på turné. Hon tatuerade allihopa i bandet. Och frågade mig, vad vill du göra? Jag vill inte tatuera mig innan gig. Men så du ska tatuera Edvard Blom. Och nu är det gjort! Nu är det gjort, det är fan härligt. Vi har nu fått det här skildrat, men... Vänta! Okej. Okay. Vad är det för smör? Det där är... Vi kan lämna er här, ni kan få fortsätta testa lite smör. Så återkommer vi om ett tag, för vi har nämligen ett nytt moment i det här programmet som vi kallar för... Astorius. Natta en kändis! Det handlar alltså helt enkelt om att vi en gång i veckan live, super live, går hem till en känslans person sista vakna timme i livet för att se vad de ägnar sig åt. Och ikväll har jag den stora glädjen att säga att vi är hemma hos Agneta Sjödin. Är du med oss, Agneta? Ja, jag är med här ifrån Nacka. Sista. Du... Sista vakna timmen i livet, det lät ju jättedramatiskt. Nej gud, bara den här kväll. Men du sitter där då i en lägenhet som vi också har hört att du ska sälja, stämmer det? Ja, det här är mitt hem och det är superstylat just nu eftersom jag har haft fotografering och så ska jag ha visning mellan den 12 och 15, där är det några dagar som det är visning. Men vad härligt. Och så får vi se om jag hamnar in i... Jag ska hamna in i stan, tänkte jag. Vad härligt. Är det så där det ser ut på kvällen när Agneta Sjödin, så att säga, spenderar de sista timmarna på något sätt? Är det där du brukar vara då? Sist, det är så dramatiskt. Här har jag faktiskt skrivit ganska många romaner i den här soffan. Jag ligger och skriver här. Jag förstår inte vad som är. Så här ligger jag och skriver. Vad har du på dig egentligen? Är det någon slags nattlinne eller? Nej. Eftersom ni ska gå och lägga mig sen så har jag på mig... Det här är mina myskläder, ett par shorts och tröja i frotté. Du, vad har vi sett fram emot? Du ska vara med oss den här sista timmen i programmet då, åtminstone. Men vad har vi med? Det tandborstningen är kvar, det är kanske lite nattamat och sen lite sängläsning. Kan du tisa lite grann framåt vad som händer? Alltså, jag äter ju inte så här sent på kvällen. Jag dricker knappt te. Jag gjorde en kopp te nu för att jag och Niklas, som fotografen här, skulle ha lite te. Vi har gjort jättemysigt här och tänt lyktor och
Jag är jätteglad att ni skickar hem en söt kille till mig. Ja, vi kommer tillbaka alldeles strax. Kan vi säga helt kort bara för att genera Niklas lite grann att han är ju, jag tycker att du är oerhört attraktiv. Så ni, det kan han stå och skämmas över nu bakom kameran. Nej, han har redan sagt det. Han var modig, Niklas. Han sa det. Han tyckte jag var så snygg på Kristallen, sa han. Ja, vad härligt. Tack så mycket. Han är ingen fegis. Tack så mycket så länge, Agneta. Vi ser där borta i studion ser vi hur Ralf Gyllenhammar och Edvard Blom fortsätter sin smörfest. Det är underbart fint. Han kommer sitta där hela programmen kanske. Ja, kanske hela kvällen. Det är bromance i full gång där borta. Vi är strax tillbaka med dagens femling, mycket Obama. Det blir mer Agneta Sjödin. Dessutom kommer jag och Fredrik bli helt nerpepprade av en sniper som har ett jävla paintball-gevär. Och miljonkastet Tittbar! Tillbaka till Breaking News, denna historiens dag. Barack Obama har varit i Sverige. Vi ska prata väldigt mycket om det. Han är fortfarande alldeles sagt. Han är just det, han åker imorgon. Borta här i soffan har vi Edvard Blom och Ralf Gyllenhammar. Ni har dragit igång en fest där borta. Det är hemskt det där. Jag gillar mitt jobb jättemycket, men det är stor del av mig som hellre skulle sitta bredvid dem just nu och dricka bärs än att göra det. Men jag älskar det här också. Jag tycker vi kastar oss. Jag tycker ändå såhär, Edvard, följ inte med Ralf ut ikväll. Jag tror att det kan sluta med någon slags... Jag hör inte vad ni säger. Nej, det är okej. Det är okej. Det är bra. Så, jag tycker att jag känner att det är min plikt så här i början av akt 2 av det här programmet att visa ett kärlekspar som fan vågar ta ut svängarna lite grann sexuellt. Folk snackar till höger och vänster om att det är kul att knulla på offentliga platser, men det är sällan man ser en man gå ner på en kvinna i vägrenen. Vi har en bild på det. Har vi det? Där har vi den, ja. Det är precis så här jag vill att livet ska vara. Vad som helst kan hända hela tiden. Fullt av överraskningar är det här livet. Det är onsdag den 4 september och det är dags att belysa de fem grejerna hela Sverige borde prata om. Vilken dag det har varit. Ja, vi börjar med pling. Obama flög över Fagersta. Ja, aldrig har så många journalister rapporterat om så lite. Barack Obama är ju i stan och den enorma himmelsvida skillnaden i status mellan honom och svenska journalister har ju gjort att de har fått väldigt lite access till honom. Därför har den här dagen blivit en uppvisning i att koka soppa på en spik. Vi har samlat på oss de absolut tommaste och innehållsfattigaste artiklarna från svensk dagspress denna skämmiga dag den 4 september. Ska vi börja med artiklarna som postades på nätet innan Obama ens landat? Den här är då från Fagersta-posten. Obama flög över Fagersta, tror jag det står där. Det är väl en ganska så stark illustration. Och den här lövtunna lokaltidningsvinklingen har ju förekommit över hela Mellansverige. Härifrån Värmlands Folkblad då. Obama har passerat Värmland. Tjoho! Ja, och strax efteråt publicerades denna i Västmanlands Nytt då. Obama flög in över Västmanland. Det är desperation vi ser. Det gäller att hitta någonting. Ja. Vi kan väl även notera att Västerbottens-Kuriren hade en rejäl Barack Obama-bevakning och en helt annan artikel, lite olyckligt placerad i närheten. Där har vi då Barack brann inne i Sorsele. Det är härligt. Det är underbart. Men... Jag ser man de där två. Det var sannolikt inte bara lokaltidningarna som gjorde bort sig idag. Framför allt så var det ju storstadspressen som skämde ut sig. Vad sägs om lite självklarheter från Göteborgs-Posten? Obamas livvakter får ta med sig vapen till Sverige. Vi vet, det är rimligt att de får det. Det är ingen nyhet att de får det. Men Aftonbladet sparade inte heller på krutet idag. De kryddade sin vanliga live-bevakning med något väldigt nyskapande. Superlive! Just det, det är ganska sinnessjukt. Ingenting kan väl bli mer live än live. Vad fan är superlive egentligen? Vidare då till Dagens Nyheter som idag blev en övertydlig tidning för korkade grottmänniskor. Här har vi en bild.
där och då står det och ni ser vad de gör. Ni ser vad de gör. Men de vill ändå förstärka det genom att också skriva att här skakar Obama och Reinfeldt hand. Det syns på bilden. Just det. En sista bild bara från Aftonbladet som då klargör vilken otrolig bil Obama kör runt i. Ni har säkert läst om den, The Beast. Och den har ju så sjukt mäktiga features. Kolla här när Aftonbladet visar upp den. Då ser man att det är lite kevlarskal. Något underrede gjort av något speciellt material och så vidare, skottsäkra glas. Och sen har de också skrivit för att informera oss att det finns en chaufför i bilen också. Helt unikt. Vilken märklig dag. Det enda man egentligen har fascinerats av är ju att väskan med kärnvapenkoderna nu är på svensk mark. Det är ju lite mäktigt såklart. Där får man ändå lite gåshud av. Lite gåshud. Jag får lite mer gåshud av att se dem där på sitta och supa. Men jag tycker fortfarande att det finns lite gåshud faktiskt. De har helt glömt bort att det är ett tv-program som pågår. Ralf tror fortfarande är på Gröna Lund. Ska vi vara tysta ett tag sedan de märker något? Det är något episkt i allt det där. Ja, det är jävligt härligt. Det enda man undrar kring de här koderna är ju vad själva koden till kärnvapen är. Vad är det för kod? Vad händer om Obama skulle glömma bort vilken kod det är? Ni vet, om man sumpar sitt lösenord eller så här, till iTunes, då får man ju ett mejl med en sån här påminnelsefråga. Och det är självklart kvällens tittarfråga. Vilken kontrollfråga tror du Obama får om han glömt bort koden, lösenordet till kärnvapnen? Vilken var den första skivan du köpte? Vad hette din första lärare? Vad hette din mamma innan hon gifte sig? Ja. Och fyra, lite udda. På vilken tv-kanal jobbar pressmänniskan Wayne Seretis? Det är helt obegripligt för många, men det kommer att komma en payoff på det senare. Ja. Gissar jag. Yes. Gå in på kanal5.se, rösta om det. Nu ska vi koka en egen soppa på Obama-spiken. Vi har ju alltid tyckt att det tydligaste tecknet på att en människa är presidential, karismatisk, har utstrålning, det är sättet man hanterar en flygplanstrappa, hur man går upp för den och hur man vinkar till människorna som står och tittar. Inom amerikansk politik så har det funnits många lyckade och mindre lyckade exempel på det här. Vi tittar på ett litet potpourri här. Där har vi en Hillary Clinton och ja, där ramlar hon. Hon kommer aldrig bli president. Nu tror jag min personliga favorit, Gerald Ford. En ordentlig vurpa här. Där åker han. Och där ser vi Barack Obama. Väldigt lugn, säker, vänder sig om. Inget problem alls. Vinkar. Det är väl sådär, det är väl måttstocken det där. Ska han få en applåd, Barack Obama? Barack Obama. Nu tänkte vi här be er hemma avgöra vem av oss som är mest presidential. Vi har en flygplanstrappa eller någonting i den stilen här i studion. Och Fredrik, det är din tur. Du ska alltså springa upp för den här trappan. Göra den här klassiska presidentvändningen. Vinka åt publiken. Och ja, och då ska jag göra samma sak. Så tar du en bild på mig när jag gör det här. Du får ställa dig redo också, för det här är viktigt. Det ska bli fångat på bild, givetvis. Du får ställa dig redo här. Kan vi få lite musik här uppifrån från trumpetaren, kanske? Är Filip redo? Alldeles strax. Ja. Tjockis! Ralf skrek. Jag hade inte klarat att snöva. Ralf skrek just tjockis åt mig. Ja, men det var bra. Det känns som att det börjar hända grejer. Börjar komma. Nu, jag vill säga, nu lägger vi ut de här två bilderna på våra Instagram-konton som kommer att ligga i grafik, tror vi. Den av oss två som får mest likes här under kvällen är mest presidential. Så gå in där och dynglajka, för jag postar nu. Jag skriver dela. Jag är redan ute på nätet. Där har jag lite försprång på dig, kanske. Jag vet inte ens. Den är ute nu. Det känns magiskt varje gång. Kan man fått ut min? Jo, det fick jag. Så är det. Så, hurra, vad ska du säga här? Nu ska jag säga hurra för. Det är alltså det som var alldeles nyss här. Nu ska vi se. Hurra för! Auditions för talang har börjat! Ja,
Det är dags att prata om en av höstens stora tv-inspelningar. Det rör sig om det gamla TV4-formatet Talang som nu har tagits över av TV3. Helt vanliga svenskar visar upp sina dolda talanger inför en jury och en publik. Ja, och TV3 vill redan nu få igång buzzen som man pratar om och har gett oss ett klipp från en uttagning i Uppsala. Det är bonden Sandra Karlgren här som är först ut. Hon bjuder på ett så kallat fullbordat handjobb på ett kreatur inför en uppskattande publik på Gränby sportfält i Uppsala. Titta här, nu ska vi se om vi får in det här. Där har vi alltså ska vi, Sandra. Nu måste vi lyssna på publiken här, för den är väldigt uppskattande. Det här... Där kör Sandra loss. Där kör Sandra loss. Och någonstans här snart. Där! Ja! Vi tackar TV3s pressmänniska Wayne Seretis och hoppas givetvis få fler klipp från TV3 under den här kommande säsongen, tycker jag. Ja, jag såg det i en rubrik idag i Aftonbladet som gick ut på att en DJ vill spela i rymden. Ja, ska jag säga rubriken till hela skiten? Ja, det kan skjut ut rymdprojekten i rymden! Precis! Det kan vi väl göra. Och det var väldigt irriterande när jag ser den här, att den där typen av artiklar måste stoppas. Som det är nu kan vem som helst få medieutrymmet i det här landet om de säger att de har ett projekt på gång i rymden. De här projekten kommer aldrig någonsin bli av, men tidningarna vill ändå få oss att tro att de kanske blir av. Vi har flera exempel på såna här rymdprojekt genom åren. Har vi några sådana? Här har vi då. Han vill kasta pappersplan i rymden. Jajamensan. Har vi någonting mer här? Mikael vill bygga ett hus på månen. Det kommer ju inte ske. Det kommer aldrig att ske. Men ändå får han plats i tidningen. Fast folk vet att det aldrig kommer att ske. Vad har vi mer? Hon vill bli första porrstjärnan i rymden. Det kommer absolut inte att ske. Vi har en skyldighet som människor. Ja, titta här, svensken som vill bo på Mars och stanna kvar där. Eller vad det nu står. Ingen kommer heller. Hur fan ska han åka till Mars och stanna där? Kommer det att ske? Jag tycker att vi som människor har en skyldighet att vara smartare. Så här helt enkelt. Låt en gång för alla rymden vara i fred! En applåd för det, tycker jag. Nu, kära ni! Pling! Kungen skapar dålig stämning genom humor. Ja, i och med att Madeleine och Chris nu ska få ett barn så går vi in i ännu ett förfärligt tidevärv av sliskig hovbevakning. Där man kan glädja sig åt att det börjar komma in representanter från ett nytt spännande Zlatan-Sverige. Mitt bland gubbgänget som brukar rapportera om hovet. Vi ser här en underbart spänstig och modern byline med fyra namn till en artikel. Det är alltså ur Expressen där. Jag tycker det är spännande att de gamla stofilerna Johan T. Lindvall och Tommy Schönstedt finns kvar, men som bjuder dem också på två nya inslag, nämligen Diamant Sailihu och Callum Bloodsworth. Ja, det är otroligt bra medienamn. Callum Bloodsworth, någonting vi kommer att höra mer av, men låt oss fokusera på kungen. Nu får han ju på nytt en massa mikrofoner satta under munnen och han hatar ju det, kungen. Det går att skönja en ny strategi från hans sida för att stå ut med det här överhuvudtaget. Jag tror att det är inspirerat av den här gången när han snäste av Johan T. Lindvall för något år sedan när Johan T. Lindvall frågade om Silvias hälsa. Kommer ni ihåg det här klippet? Drottningen skulle ju åkt med kungen och blev ju hastigt sjuk här. Hur mår drottningen nu? Ja, du, om det, eftersom det är du som frågar så jag tror jag skulle säga att hon mår jättedåligt och jag tror faktiskt att det är nog läge för några läkare att skära av hennes öron, tror jag faktiskt, för att det är så allvarligt. Ja, det är starkt det där och det är, framförallt så är det ju märkligt. Och det är det skapandet av dålig stämning genom konstig humor som kungen nu tar med sig in i bevakningen av Madeleines bebis. Titta här, vilken underlig stämning han skapar idag med skämt som liksom inte ens är skämt. Fick ni reda på nyheten? Det kan jag tyvärr inte tro dem. Men som far till dotter så tror jag man får reda på det på ett alldeles speciellt sätt. Och det är ju skojigt och trevligt. Hur mår prinsessan? Det har varit jättebra. Hon är inte här nu, men hon är ju i New York, så att det är jättebra. Ja. Det är ni överraskade? Hörru du, jag tror det är ganska normalt. Det var väldigt trevligt när sånt här hände. Det är väl inga konstigheter med det. Kommer ni vara såna aktiva föräldrar som morföräldrar som hjälper till med blöjor och saker? Självklart kommer jag vara aktiv. Om jag ska stänga ner hela butiken så bara pyssla med det hela tiden. Fast hon bor bort från New York förstås, så jag kommer inte vara i Sverige.
på flera år säkert. Så det blir nog bra. Jajamensan, alltså dit Barack Obama ska imorgon. Det lustiga är ju nu att media älskar att labla kungen som skojar kungen. Men det är ju att missförstå situationen helt. Det här är inte humor, utan det är en man som är på väg att spåra ur. Du tror det? Ja, jag får känslan av att kungen bara vill slå reporten på käften. Och så håller han igen med de här bizarra skämten. Så det är nog bara en tidsfråga innan han slår Johan T. Lindvall eller någon ordentligt på slottsgården. Spännande. Madeleine då måste ju sluta röka nu när hon är med barn. Och idag gick den gravida bloggerskan Desi, 18 år, ut och tipsade om hur hon lyckades. Desi Nilsson, du är nyss hitkommen från en födelsedagsfest, va? Vidda? Ja, jag ska avbryta. Ja, du kan, när du är klar här sen kan du joina det där partiet där borta. Nej, jag är inte säker på att du ska det. Jag är inte säker på det. Du har skrivit om det här att hur man ska sluta röka direkt riktat till Madeleine. För om nu Madeleine röker, vilket är lite luddiga rapporter om det. Men om hon gör det, hur ska hon ta sig an det här då? Ja, alltså, jag rökte ju i början, för att jag är gravid nu, ja. 19 veckan. Och alltså, det var skitsvårt att sluta, men man måste sluta med sina vanor. Och hur gjorde du då? Alltså, jag vet inte hennes vanor, men vi var ju att dricka kaffe liksom, på morgonen. Så det, ja, men det är ju exakt så det handlar om att bryta livsmönster, ja, i stort. Men har man så mycket livsmönster när man bara är 18, tänker jag? Eller? Ja, nej, kanske inte. Nej. Jag gör inte så mycket på dagarna. Gör du inte? Nej, jag bloggar ju. Ja, okay. Går det bra med bloggen? Ja. Fan vad skönt. Men du började bara dricka kaffe? Och då, Nej, jag slutade dricka kaffe. Du slutade med allt? Du slutade med allt, okej. Okay. Så det är ditt enda tips till Madeleine egentligen? Sluta med allt bara, eller? Det är bara lägga ner. Du, vilka cigar rökte du? Marlboro Light kanske? Activate. Ja. Okej, har du några planer på att börja röka igen sen efteråt? Nej, bra. Nej, men det är lika bra att sluta när man kan. Ja. Så men idag när du läste om Madeleine igår så tänkte du att shit. Jag visste ju inte när de ringde mig igår från journalisterna. De bara, men den här tjejen är gravid och har något tips. Jag fattar inte vem det var. Jag bara, vem är gravid? Vilket jävla trauma. Men det är så. Det sa de ju nu. Det är Madeleine. Jag bara, vad fan, är hon gravid? Jaha, du visste inte ens om det här. Okej. Så någon journalist ringde dig igår och så svarar du ändå då bara. Så att, det är en inblick i hur det kan gå till i livet. Det är mycket märklig värld det här. Mycket framför men det är 19 veckan, säger du. Kanske kommer upp och visar upp bebisen här vad det lider. Om en, hur många veckor är det? 20 kvar. 20 kvar. Då får vi se. Lagom till nyår då. Ja. Långt efteråt. Stort tack för att du kom hit, Desi. En liten applåd. Då så, pling! Carl Philips nya roll som nej-sägare. Fan vad jag är förtjust i Carl Philip. Varför vet jag inte riktigt. Kanske för att jag har skrivit det manus åt dig. Exakt. Och idag är det faktiskt officiellt att han lagt sig till med ett nytt retoriskt trick. Jag vet inte om det är medvetet eller inte, men han har nu i intervjuer börjat inleda alla sina svar med att säga nej. Det här är ju en klassiker, bland framförallt idrottsmän. Bengt-Åke Gustafsson och Henke Larsson har ju skrivit boken i det här, använder detta ordet nej. De säger alltså nej i början på meningar, även om de inte innehåller en negation senare. Precis, ett exempel skulle kunna vara att jag frågar dig, äger du några premieobligationer? Nej, det gör jag inte. Det är det vanliga användandet av nej så att säga. Men Henke Larsson då, som är Carl Philips förlaga, han använder alltid nej oavsett vilket. Titta på det här. Hur ser det ut på att man som fotbollsspelare varierar och spelar andra idrotter? Ja, men jag tror att all träning är bra träning. Gäller det att behålla rutinen? Nej, men jag tror att alltid man kan bli bättre. Man kan alltid utveckla sig. Nej, men jag tror framförallt det har väl mycket med ledarskap att göra också. Vad är det nu om spelare som du skulle vilja ta hit? Nej, men där är väl lite krokar ute. Och sen så är det ju så att man får inte prata vitt och brett om det. Utan, det kommer bli det svåraste, tror du? Nej, men det svåraste är givetvis alltid att få ihop gruppen. Och... Ja, det där är ju underbart att se. Och... Det är, tycker jag, kul när man ser nya sidor hos människor. Idag har alltså Carl Philip börjat anamma detta. Titta. Och då undrar du förstås vad prinsen tycker om detta? Nej, såklart. Jag är jätteglad. Vi ser jättefram emot det. Hur känns det att vara morbror? Nu har du fått öva lite här lite grann. Hur är det att vara morbror? Nej, det känns jättebra. Vad har du hälsat till prinsessan nu efter beskedet? Nej, jag bara väntar på att hon kom hem. Och hur länge får vi vänta? Härligt att se, tycker jag. Riktigt härligt. Det var dagens femling. Vi har det verkligen. Och nu tror jag det är dags. För miljonkastet! Då ska vi ta fram bollen där. Och ska vi ta in vår kära vän Niklas! One man, one goal.
i dig. Ja. Absolut. Titta på de där killarna. Nu blir det miljonkast. Ralf får 20 miljoner om man sätter ut den. Du har direkt, som vi har haft varje kväll, du har ett val. Vill du kasta med ögonbindel och kunna vinna 1 miljon eller utan ögonbindel och vinna 100 000? Jag kör med ögonbindel. Han kör med ögonbindel! Kom igen, nu kör vi! Där har du balen. Balen. Så där, ja. Du ska absolut inte gå före den här linjen. Så jag förutar att du backar. Kommer du ta sats? Nej. Du står helt stilla. Ja. Du ska ändå backa lite grann på försäkringsskull. För handen får inte i sådana försäkringsbolag i London som är skitnödiga. Så in i helvete. Sikta nu på korgen där borta. Det är klart. Yes. Känns det bra? Tackar. Titta inte på mig, titta på korgen. Då sätter jag på den här nu. Är du redo? Yes. Ja. Väntar du på vår signal. Fokusera framåt. Ta i ordentligt. Önskar dig all lycka. Vänta på Filip. Ja, mina damer och herrar, för 1 miljon kronor. Vi klappar händerna för Niklas. Varsågod! Niklas, det var väldigt långt ifrån, men det var bra försök ändå! Titta, vi kommer att få lite champagne till dig givetvis. Här får du. Han också! Tackar. Tack ändå! Vi ska säga att vi strax är tillbaka. Det här är mycket god i sista. Vi ska gå vi ska lägga gå till oss. Sängs, Magneta Genin. Och det kommer att finnas en sniper i rummet som kommer att pricka oss när vi sitter i bar överkropp med paintballskott, så det kommer att rinna blod i studion. Sitt sig. Organiska i programmet vi kallar Breaking News. Det sänds måndag till torsdag 22.00. Vi är tillbaka imorgon igen. Vi har mycket, mycket kvar att bjuda på. Jag sitter här halvnaken eftersom vi lite senare, eller alldeles strax, ska pepperas med lite paintball-skott. Det känns för jävligt, ärligt talat. Naket till 1000. Där borta i soffan sitter min kollega Fredrik Wikingsson. Med den här efterfesten, eller vad fan det nu är, förfesten. Jag fick precis en lapdance av Ralf Gyllenhammar. Det var en trevlig stund. Vad sa du, Ralf Gyllenhammar? Ralf Gyllenhammar. Jag ska också kort redovisa att tyvärr visade sig att Filip är lite mer presidential än jag. Han vann alltså den Instagram-tävlingen. Det kommer jag inte att förlåta er på ett tag, men så är det. Ja. Då tror jag vi ska bege oss till Agneta Sjödins hem igen här. Har jag med mig Agneta Sjödin? Agneta? Ja? Ja, titta vad härligt. Jag är här. Det är så där det ser ut alltså. Jag är mig redo. Ja, det är så där det ser ut på kvällen. Så här ser det ut på kvällarna när jag står och borstar tänderna. Ja, ska jag säga att jag är lite överraskad över att du inte hade en eltandborste. Är du? Ja. Mm. Men... Du kör vanligt. Jag tänker att jobba lite. Du kör vanlig sån här, kan man kalla det, snutborstning. Om man nu har på något sätt applicerat någon slags kaffeestetik. Och vad är nästa steg efter det här då? Du helt enkelt klär av dig och lägger dig i sängen då, eller är det? Ja, helt enkelt så klär jag av mig och lägger mig i sängen. Jag tänker inte klä av mig ikväll nej, dock. Nej, det skulle jag aldrig kräva av dig. Men du ska inte kräva det. Nej, men vad bra. Vi kommer alldeles strax tillbaka till dig när vi ska få det här magiska ögonblicket när du kryper ner under täcket. Nu ska jag gå över igen till soffan i detta organiska program där Edvard och Ralf och Fredrik sitter, och det ska bli någon slags tatuering. Så här, det har tagits fram en så kallad gnuggis. Det är ingen riktig tatuering, Edvard. Jag vet att du har varit orolig, men Ralf och vi tyckte att det vore kul. Kanske framförallt vi, men du har åtminstone bestämt för att spela boll och ge en Ralf Gyllenhammar gnuggis till Edvard. Så trycker du den mot halsen och så gnuggar du med den här våta trasan, tror jag. Alltså, så. Ja. Så. Klistra mot så och så lite väta på Edvard. Ah, det är inget konstigt, han är våt. Ja, men vänta nu. Så. Så. Nu ska vi se här. Det ser ut som han håller på att dö, för fan. Så. Nu ska vi så inte skörma. Och så dra bort den försiktigt nu, Ralf. I den mån du är kapabel till försiktiga rörelser. Precis som min fru säger. Ja. Så. Nu ska vi se här om det blir... Thug-tatuering ändå, va? Och käften. Det är så... Jag ska jobba, för fan. Oj, nu fastnar lite hår här, Edvard. Den har inte fastnat överhuvudtaget!
Nej, det är som vanligt, jag gör inget intryck. Vi gör så här, nästa vecka så tar vi inte en riktig tatuerare, Edvard, så får du en riktig Ralf Gyllenhammar. Ja, men vem är den här? Alltså hon som har tatuerat den här. Ja. Hon erbjuder sig att komma hit och tatuera in mig på Edvard. Ja, det är en cliffhanger av Guds nåde. Ja. Du, det var jävla härligt att ha er här. Det känns som att den här kvällen bara har börjat. Ja. Tack så mycket. Jag ser en applåd till Ralf och Edvard! Så! Då var det dags att redovisa resultatet i kvällens tittarfråga som löd: vilken kontrollfråga tror du Obama får om han glömt bort koden, lösenordet till kärnvapnen? Och där ser vi mycket, mycket överraskat att kontrollfrågan är: på vilken tv-kanal jobbar pressmänniskan Wayne Cerezes? Så gick det alltså. Du visade att kanske är då i så fall koden TV3 till kärnvapen arsenalen nu. Så jag vet faktiskt inte. Är det någon slags, det finns ingen symbolik i det? Eller nej, verkligen inte. Det är bara en tittarfråga. Ja, nu då? Ja. Nu är det så att nu börjar vi närma oss slutet på det här programmet. Det har placerat ut någon slags sniper här. Det kommer vi alldeles strax till. Oh. Men först, först ska vi bara en sista gång gå till Agneta Sjödin. Ja. Som nu ska, enligt uppgifter, vara under täcket. Hon är under täcket! Det är otroligt! Wow, vad mysigt! Du har en... Titta vad ensamt. Ni ser ju vad ensamt jag har det. Jag tycker här det så... annars. Du har en sån här riktig Ernst-vägg där bakom dig. En sån här något olivträd, va, i guld på hela väggen. Fond. Är det något guld? Det är ganska roligt faktiskt, ska jag säga. För den här lägenheten eller bostaden köpte jag av Niklas Wahlgren. Jaha! För 4 år sedan. Fan vad incestuöst och härligt. Det här trädet har Niklas son Tim målat. Familjen... Vad fan har hänt i det där sovrummet egentligen, tänker man? Familjen Wahlgren, här har Laila och Niklas gjort det, kan jag säga. Ja. De kanske gjorde barn här. De har gjort barn här. Agneta, det här är otroligt att du har med. Jag har aldrig gjort det, kan jag säga, i det här sovrummet. Det kommer, jag lovar. Ska jag skicka Ralf Gyllenhammar i en taxi, eller? Nej, tack. Så gott, Agneta Sjödin. Så. Underbart att ha haft det här. Ja. Nu, Filip, är det 2 minuter kvar i det här programmet. Det ska jag hinnas med under de här brinnande minuterna. Vi ska redovisa kvällens t-shirt. Ja. Det ska göras. Samtidigt så görs alltså en sniper. Han laddar sitt vapen där ute. Vi måste ta fram... Ja, men det är så, vi måste lägga lite kontext för det här ändå. Att ända sedan man var väldigt liten då, så har vi fascinerats av så kallade snipers. Människor som hänger upp en vattenmelon i skogen och skjuter prick i 20 timmar i sträck då. Och idag har de legat på NK-taket hela dagen. Det verkar vara en dröm tillvaro, tycker jag. Man skyddar världen mot terrorism. Ja, man ligger där uppe och det är kanske lite soligt, lite brittsommar. Man ligger där uppe och man har lite kikarsikt och har det lite bra. Och med anledning av den drömmen... Det är en idiotisk idé. Vad är det? Ja. Den drömmen som har varit så levande idag, så har vi alltså bestämt oss för att bli lite pepprade idag. Så att vi får helt enkelt nu göra oss redo för att behagligt och avspänt avsluta det här programmet. Berätta om allt kul som händer imorgon. Samtidigt som vi utstår en del smärta. Och vi får väl helt enkelt ta fram de här maskerna nu. Oj. Ja, det gör väl väldigt ont det här, va? Jag tror att det kommer göra väldigt ont. Ja. Vi ska berätta lite om morgondagens program och så vidare. Först måste vi ta på oss de här. Den där snipern, är han kvar i publiken där alltså? Titta, där är någon sex. Ja, där ser vi honom. Det ser fruktansvärt ut det här. Ja. Så! Det var kul att ni har varit med. Fy fan vad sinnessjukt det här! Ja, det var kul att ni har varit med idag! Men imorgon så blir det jättemycket för att ni var med i Breaking News! Det känns för jävligt! Imorgon så blir det jättetrevligt! Vi har en blind filmrecensent på plats! Ha det så bra! Ha det bra allihopa! Ni är jätterädda!